Hej! Idag är det dags för en makeover. Idag ska vi förvandla mitt krulliga, frissiga hår, som det är när det är naturligt, till ett rakt och glansigt skandinaviskt hår. Det blir en sexy förvandling och jag hoppas att ni vill följa med. Ni kommer få se steg för steg vad jag gör med mitt hår för att få det resultat vi vill ha. Så, då var jag ute i duschen och ni fick ju till och med följa med in. Insane. Där, jag har då alltså torkat mitt hår handdukstort. Och vad jag brukar göra efter att det är liksom, det är blött fortfarande, det är att lägga in en leave-in balsam. Jag använder inga speciellt bra produkter som jag nu vill rekommendera. Men köp av vilket leave-in balsam som helst. Love isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends are... Efter att jag då har lagt in leave-in balsamet och gett lite fukt, så brukar jag då blåsa mitt hår. Jag blåser det inte på något speciellt sätt egentligen. Jag brukar borsta och blåsa samtidigt. Jag brukar inte ta några speciella lager. Vi kör igång! Table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance, and now I'm singing like, girl, you know I want your love. Love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Maybe... Alltså, så här mycket hår, det är fan inte lagligt att ha, alltså. Det är typ ohanterligt. Crazy, don't mind me, say boy, let's not talk too much. Have on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. Push and pull like... Det är viktigt att se till att håret blir helt hårt. Ja, nu kan du bara känna med fingrarna igenom så här. Ja, det känns torrt. Vad säger vi? Volym. Ja, skulle ni vilja gå ut så här på stan eller? Mm. När du då ser ut som en typ igelkott, då har du nått målet. Då är det dags att borsta ut. Se till att borsta ut alla eventuella tovor. Jag tycker det är viktigt att använda ett värmeskydd. Som sagt så är det inga produkter jag rekommenderar just nu. Men vilket som helst, jag använder nu en sorts jojobaolja. Som luktar gott och skyddar när jag ska använda plattången. Dessutom blir det mycket mindre frissigt. Det ger även glans. När det är dags för mig att platta håret så brukar jag dela upp det i sektioner. Jag brukar börja med, vad ska man säga, under håret först, alltså den här delen. Så sätter jag upp det övriga håret på huvudet. Och glöm inte nu, det här gör jag nu helt utan spegel. När du har plättat första lagret så tar du och börjar köra på så där nästa. Det som är grejen med att dela upp det är mycket, mycket enklare än att bara platta i allt kaos eller vad jag nu ska säga. Sen kan du även sätta upp det håret som du har plattat. Det har varit väldigt rörigt här. Så att det är lättare att urskilja vilket som du har jobbat med och vilket du inte har. Och det är en fördel att ha en spegel framför sig när man gör det här. Det är lite enklare. Om ni ska på någon event, bröllop eller party eller något, vad som helst, så rekommenderar jag att platta håret dagen före, för att dagen efter blir alltid håret mycket, mycket finare. Det lägger liksom till sig, så att tänk på det, var inte ute i sista sekund. Planera in era beauty days. En annan grej att tänka på är att om ni vill fortfarande ha lite volym efter att ni har fått liksom ert raka fina hår, så platta inte ända upp, utan platta, låt någon en halv centimeter liksom bli oplattad, eller just det håret som är närmast botten, för att få liksom en självvolym. Då slipper du tupera och hålla på. Mm.
We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say boy, let's not talk too much. Så där, det var håret genomplattat. Det tar cirka 45 minuter för mig att göra hela den här processen. Vad tycks? Så mina tre bästa tips på att få ett fint hår, ett fint glansigt och rakt hår med hjälp av plattång, det är nummer ett, investera i en bra plattång, för det är stor skillnad på dåliga och bra plattång, det finns det. Nummer två, använd produkter, var inte rädd, sprä på leave-in balsam, värmeskydd, använd allt. Ju mer desto bättre, less is not always more. Nummer tre, platta och fixa håret dagen före. Och sen när ni ska på eventet så kommer håret ha lagt sig till dagen efter. Så att ja, lycka till nu. Hoppas ni gillar det här. Och gör ni det så give me thumbs up. Puss!